Och det är en ny vecka mitt i. Och det är mycket turbulent på alla håll och kanter som alla kan se. Och det kommer bara att bli värre. Precis som vi har sagt att det skulle komma att bli. När det gäller det här landet då, Sverige, vår egen bananmonarki med den intellektuella permafrosten ständigt närvarande, så håller vi nu på och förfasar oss över att hela världen är elaka mot Greta. Och möjligen är det väl så att den svenska befolkningen har även blivit lite gritarded. Det är väl kanske så att resten av världen har en klarsyn och en förståelse för vad som händer i vår omvärld som inte den svenska befolkningen har ännu. Men det ska man också säga att många svenskar, väldigt många svenskar, har börjat förstå vad det är som händer. Men är inte riktigt fullt ut på bollen ännu. Men det tar sig bättre än vad det har gjort någonsin tidigare. Vi kan i USA konstatera att Donald Trump, han släpper de transkriptioner av det samtal han har haft med den ukrainske presidenten Zelensky. Han blir så att säga ställd inför riksrätt, eller i vart fall så påbörjar då demokraterna en utredning om att ställa Donald Trump inför riksrätt. Det var en fälla riggad av Donald Trump och demokraterna gick rakt i den fällan. Det kommer att visa sig i samband med den här Ukraina-historien att presidentkandidaten herr underlivsporslin, alltså herr Biden, kommer att ha haft fingrarna i kakburken rätt så ordentligt när det gäller hans son Hunter Biden, precis som vi har skrivit om i 100 år snart. Han har alltså haft en styrelsepost i ett företag som heter Burisma tillsammans med i alla fall en tid John Kerrys svärson och tillsammans med en annan figur, en brorson till en annan människa, en människa som heter, ja, han är helt enkelt en riktig gangster, en av de mest berömda gangsterna, lustigt nog inte särskilt känd här i Sverige av någon anledning. Och det här kommer snart att visa sig varför han inte är så känd här i Sverige. Han skulle lika bra kunna heta Bugsy Siegel eller Don Corleone eller något annat sådär. För det här är liksom helt otroligt egentligen. Den här brorsonen till den här megakända gangstern, han sitter alltså i samma styrelse som Hunter Biden, och det är ju helt obegripligt kan man tycka. Det är så att Rudy Giuliani, som då håller på med den här så att säga affären eller de här sammanhangen, han tar upp det här återkommande och han undrar då hur det kommer sig egentligen att den här jättekända gangsten då har en brorson som sitter i samma bo. Vad är anledningen till det? Egentligen, hur kan det bli så? Man hamnar inte i den typen av bolag utan att ha så att säga en ganska anmärkningsvärd kompetens för i området och när det gäller gasutvinning. Och det är också så att det kan också bero på att man har en så att säga någon kontakt som kan så att säga dra i de spakar som gör att man kommer in i de här sammanhangen. Men i övrigt får man nog räkna med att det är ganska tunnsått med rekryteringarna till de här positionerna. Och det här är alldeles förutan då den här historien med Kina, där Hunter Biden har då tillskansat sig då motsvarande 1,5 miljarder dollar. Och utan att kunna någonting om investment banking i princip och hedgefondsverksamhet. Så det är klart att det här kommer att slå tillbaka rätt så ordentligt. Och vi kan väl konstatera att den här gangsterverksamheten, om man googlar på vederbörande, vi ska inte tala om vad han heter riktigt än här nu, så är det ju så att den typen av verksamhet som har bedrivits av det så att säga lilla konglomerat han har haft då, eller den lilla struktur det handlar företrädesvis om mord i olika former. Men då ska man veta att han också har samverkat med FBI i massa olika sammanhang.
Och det är ju så att brottsbekämpande myndigheter använder sig av informatörer och de använder sig av hanterare då. Och det här blir liksom en lite märklig symbios efter ett tag. Och det gäller i Sverige och det gäller i USA naturligtvis. Och vi kan ju i alla fall konstatera att när det gäller den här verksamheten så har den med mycket stor sannolikhet pågått internationellt. Alltså firma mord har varit någonting som då FBI har tillhandahållit åt CIA. Och CIA har naturligtvis inga problem att skaffa fram handlingar till den här typen av verksamhet och de som gör det här. Och naturligtvis är inte CIA, ligger ju inte sömlösa om de här hamnar i olika kriminella uppgörelser med varandra och tar livet av varandra och vittnesmålen försvinner. Det är ju en del av den djupa statens verksamhet. Alltså det går inte bara att skicka CIA-agenter till höger och vänster och mördarna honom. Till alla de som är så förtjusta i den här Clinton kill list i den mån eller omfattning som nu den ska visa sig stämma med verkligheten. Så kan vi nog konstatera att det måste finnas en gärningsmannaskara som i vart fall inte allihopa kan vara anställda i underrättelsetjänstkollektivet. Och det blir en oerhörd risk och angående informationsläckage och så vidare att hålla på det viset. Utan det har helt enkelt systematiserat på ett annat sätt. Och det är inte bara det som händer i USA när det gäller den här Ukraina-delen som vi har sagt skulle bli det som kommer att dra ner Sverige. För Sverige är ju ganska involverat då i Ukraina. Och när det gäller avlyssningen i Ukraina kan man säga att där har vi haft monopol bra länge i alla fall. Det är inte bara bak till 50-talet utan det är mycket längre än så. Så Sverige kommer att få sin beskärda del den vägen och påpassligt nog så dör naturligtvis då idag då Estland-chefen för Danske Bank som är föremål för den här penningtvätt-härvan och som kommer inkludera Swedbank vad det lider. Det sitter naturligtvis ihop allt det här. Och vi kan väl herr Balger då som han heter i efternamn, den här gangstern då. Han har väl inte sådär utan en anledning fått in en släkting i den här styrelsen i Burisma i Ukraina. Det kan vi nog inte räkna med. Och att risken för att de här hedersambassadörerna i Ukraina som Sverige har hållit sig med inte skulle känna till vad den amerikanska vicepresidentens son håller på med i Ukraina. Den kan vi nog se som ganska obetydlig med avseende på att det handlar om ekonomi och demokratiutveckling. Vi kan ju konstatera då att när det gäller den delen i USA, när det gäller det här med riksrätten, då kan vi säga så här att det öppnar nu helt plötsligt för att andra telefonsamtal och andra samtal som presidenten har haft med andra presidenter då kommer att kunna bli offentliga. Och det är väl inte omöjligt att till exempel ett samtal med Stefan Löfven kommer att kunna visa sig innehålla en hel del saker som kanske inte Stefan Löfven och Investor är jätteintresserade av ska komma i dagens ljus. De här samtalen spelas in och transkriberas naturligtvis och är hemliga för allmänheten och för i stort sett alla andra utom de berörda parterna. Och det kommer alltså bli en väldigt stor skillnad om de här helt plötsligt börjar att komma ut. Och därför så publicerar naturligtvis Donald Trump det här dokumentet. Boris Johnson, han gjorde naturligtvis en stor miss, tror alla, när han gjorde den här avstängningen av regeringen och så vidare. Men det var nog inte så att han hade missat att högsta domstolen i England bestod av eller ledamöter som den består av. Det visste han nog faktiskt om, så han visste vad som skulle bli resultatet. Resultatet blev alltså att drottningen olovligen, eller så att säga olagligen, har satt regeringsformen eller regeringen på semester. Det var det som det ledde till. Varvid då naturligtvis vänstern omedelbart började skrika om republik. Det kommer bli republik i England så småningom. Det kommer bli republik i Sverige också så småningom. Men först måste den djupa staten städas ur. Annars blir det bara samma soppa som i USA. Och Boris Johnson, han gjorde det här med fullt uppsåt. Och precis som Donald Trump sa, Boris vet hur han ska vinna. Och svenska medier står och fäktar febrilt i luften och tror att de ska flaxas och flygas. Det kommer inte hjälpa. De kommer att ramla dit gravitationen drar dem. Punkt slut. Finns inget mer att göra i den saken.
Och när, ja, vad ska vi säga? När Åsa-Nisse här om dagen eller igår går ut och säger och erkänner så att säga att vi kan inte bara ha bankernas pengar, för då är hela penningskapandet privat. Och privat penningskapande leder bara till att ett valutasystem havererar. Ja, då kan man ju tycka att några fler borde reagera. Där är vi inte riktigt än, men vi är på god väg ska jag säga. Så vi kan ju konstatera att vi kan dela den här typen av klipp och hjälpa till att sprida den här typen av upplysning, så kommer vi vidare. Problemet är alltså ekonomiskt grund och botten, och vi måste hantera det här genom att upplysa övriga befolkningen om hur saken är beskaffade för att vi ska kunna åstadkomma en förändring. Och det är bara genom att individen utvecklas som samhället kan utvecklas. Dela!